Ni har nominerat, vi har räknat. Och sen har vi räknat igen eftersom att ni inte nominerade enbart CGO i alla kategorier. Och vi tänkte, något måste vara fel. Men nej, tydligen hade vi räknat rätt. Så fine, ni får som ni vill. Nomineringarna till årets tubguldet är klara. Över 2000 personer har nominerat mer än 100 olika kanaler och vi har tagit fram de 6 kandidaterna i varje kategori som fick flest röster. Vi fick nästan 600 röster och det är ju snällt av er, men man kunde inte rösta på oss, så tyvärr är alla de rösterna bortryggade. Nästan lika många röster fick Pontus Rasmusson. Och jag trodde jag var ganska tydlig med vad som skulle hända ifall man röstade på honom. Men det sket ni, och jag kan ju bara säga, alla de rösterna är bortriggade. Dessutom har han inte ens en kanal längre, så vad fan röstar ni ens på? Han är diskad by default. Pallar du inte höra mig rabbla alla 84 nominerade, gå in på tubgullet.se och rösta nu. Men ja, här kommer de. Vi börjar med årets gamer. Och de nominerade är Stamsite. Kolla mamma, jag är inte värdelös. Martin Boom. Knapparna funkar ju för fan inte. I Just Want To Be Cool Gaming. Arga skånska män. Alltså, inte vi då, utan de andra skånska arga männen. Jag kör rätt förbi dig bara. Figgen. Fan vad mysigt att sitta så här, dricka bärs och streama. Och Dual D Gaming. Och... oj då. Oj då. Årets reactor, och de nominerade här är Simon Lucetti. Jag har gjort det med min tunga, varsågod. Smörj in din fot med den. El Chili. Fucking skit grej. I Just Want To Be Cool Gaming. De har visserligen bara 10 stycken reaktionsvideos, men fine. Arnis Don Demina. Frågan om hon kör bicykleten. Det är skorpionen där, med fötterna bakom ryggen. Krippa. Här sitter det 4 stycken halvdöda åkesorkar och sitter och väntar på vilken bur man ska kliva in i. Och Emil Hansius. Nu kommer det, och ni får ursäkta mitt grova språk här, gå käpprätt åt pipsvängen. Härnäst har vi de nominerade i årets livsstil. Therese Lindgren. Så vi ska dra dit och... Sampe V2, och då inte Svampe V2 som det var någon som skrev. Fucking legend som gjorde det. Familjen Torsgården. Min Pepsi är slut, vi har kris. Familjen Lundell som då har livsstilen gör om köket 48 gånger i veckan. Blir det bara skräpad eller? Tim och Danny. Idag är det dags för oss att testa på lite lantbruksarbete. Och Ben Mitkus. Det här är ju då olagligt och inget vi rekommenderar att göra. Sen har vi årets matkanal. Matkoma. Tallriksmodeller. Yes. Mos, köttbullar. Filip Poon. Kycklingen börjar närma sig, så vi sätter på dem här nu. Så där. Tips från de som röstade. Döp om det till Filip Spoon. Folk trodde du hette det. Inga konstigheter som bara gör konstigheter om du frågar mig. Destroyed by facts and logic. Matgeek. Har man unga, låt dem vara med i det här. De tycker att det är jätteroligt. I Just Want To Be Cool 2. Jag har fått Ara att dricka höns Indian Pale Ale. Och Captain Mat. Under tiden då så tycker jag att vi kan göra lite god benäsås. Uppdrag Mat fick uppenbarligen massor av röster. Men de drivs ju av Aftonbladet. Så de är tyvärr bortryggade. Och med bortryggade så menar jag att vi skrev i reglerna att det inte kunde vara några stora företag som ägde kanalerna, utan det skulle bara vara YouTubers. Så ja, det låter inte lika dramatiskt när man säger det så, men bortryggade. Årets vloggare, RMM. Doftar ju kolasås. Lucky. Och så ska vi kolla på Turtles. Sampe V2. Den här fjädern kan någon vinna. Familjen Lundell. Jag känner mig mer värdelös än någonsin. Krippa, alltså den utvidgade släkten av familjen Lundell. Här har de stora jävla tv-apparater fullt med porr. Och Therese Lindgren. Nu ska vi åka till... Bauhaus eller något sånt där. Och sen har vi årets utmanare. I Just Want To Be Cool 2. Jag vill inte att du tar upp den läget, men nej, den är kontaminerad. Gordon Dewan. Så rymmer aldrig från polisen. Eller Aina som ni kids säger idag. Ska vara lite down with the kids. Matkoma. Och jävla djup han. Ja. Han försvinner. Sampe V2. Förlåt, Svampe V2. Vi är 9724 kalorier. Let's feast. Den som skrattar så att vattnet åker i mun förlorar ju. Jag har ju sagt. Och JLC. Therese Lindgren, när fan ska vi spela 18-0 dyngpackad? Pontus Rasmusson fick för övrigt 108 röster här. Alltså man tappar ju fan hoppet för mänskligheten. Sen kan det också vara som en skrev att det är för att han är årets mentalt utmanade. Det kan ju stämma. Men han är ändå bortryggad. Sen har vi då årets humor. I Just Want To Be Cool. Victor har pissat i poolen. Ja, men Victor, vad fan? Victor! Hampus Hedström. Hoppfaller av för stackars mig. Hoppfaller ej. Krippa. En annan behöver vinna en 500 000. Men för barn räcker det med lite snäckor. El Chili. What the fuck? Emil Hansius. Get the fuck
Och JLC. Åh, fy fan, kebab! Freud & Slip Productions skulle varit med på listan om de varit mer aktiva. De behövde ha släppt 5 videor under 1 januari 2022 till 31 mars 2023. Ganska låg ribba tänkte vi, men de hade bara släppt 2 videor. Ja, ni får ju fan steppa upp, boys. Vadå, har ni vanliga jobb vid sidan om, eller? Fucking sluta på dem. Det är mitt tips. Vadå, funkar det inte ekonomiskt? Nej, synd. Vi vill ha fler videos. Nu blir ni tyvärr bortriggade! Och sen har vi en kategori som ligger mig väldigt varmt om hjärtat, nämligen årets mest saknade. 2 chips, 1 cola. Dunderhumor. Du måste betala för gassen. Kjelle betalar inte. Kjelle visar fingret. Vad fan menar du? Fuck you, fuck you! CGO, fucking äntligen en vettig nominering. Malvin Studios. Hörru Mulle. Nej. Jag kom bara förbi för att dumpa lite mer skrot på gården. Uddevalla Robert. Det ser ut som en hamburgare. Eller ja. Typ. Och Verse. Jag bor just nu i min mammas källare. Många nominerade Hydra här, men tekniskt sett så är hans kanal fortfarande igång. Bara det att den heter Wallberg nu, för han sålde den. Och det är ganska korkat, och då menar jag inte att sälja den, utan att köpa den. Varför i helvete ska de göra det? Men ja, i alla fall, hans kanal är bortriggad igen. För vi hade ju faktiskt regler som stod, till skillnad från Splay, som hittar på dem efteråt. Men ja, man kan ju göra sin gala lite hur man vill. Nästa kategori är årets mest lovande. Vilmos schlagerkanal. Spänn fast er, för nu kör vi. Reapax. Något sånt. Personlig torkare, såhär man sitter och skiter. Karlesjö. Fuck honom, am I right? På tal om flyktingar som åker tätt i tågtrafik. Ukraina har invaderat Ryssland. Eller jag menar hur... Jasp Gamer. Han är död! När ska de lära sig? Gå vidare! Skaffa en ny bror! Fabian Svorono. Då har vi rest cirka 100 meter. Har vi 500 kilometer. Och LKN. Killa uppe i stön, man är en gång och när ni på gång, man är en wow. Sen har vi årets bästa klippning. Och att det inte går till krippa, det fattar jag inte. RMN. Efter man har dött liksom, då vaknar man bara upp här i en brassestol på den här stranden. I just want to be cool. Matkoma. Vi ska köpa av oss där. Jag vet inte hur lång tid det byta. Rossat fast. El Chili. Skynda! El Chili, jag löser det. Martin Boom. Jävlar! Och Stamsite. Lägg hårdare! Oh my god! Vad händer alltså? Och sen har vi årets bästa kamera. Och då menar jag inte den som har köpt den bästa kameran eller dyraste kameran. Då hade ju familjen Lundell vunnit direkt. Utan den som har filmat bäst. Och de nominerade där är El Chili. Cred till alla er som har tagit upp hur problematiskt den här jäveln är. Familjen Lundell. Ja, den har ju den bästa kameran. I just want to be cool. Känn på min andedräkt! RMM. Anjo. Så målet har alltid egentligen varit att hjälpa dem som tittar, men kanske också försöka hjälpa dem som är med. Sampe V2. Och det var det. Nästa kategori är årets serie. Reagera på strula med Emil Hansius. Vem fasen är det som smygfilmar alla händelser i den här serien? Den osynliga sjukdomen 2 med Anjo. Jo, det påverkar väl psykiskt tycker jag. Att man måste liksom spela in hela tiden. Game of Ome med El Chili. Ha? Han bannas i 300 timmar! Vilken följare gör bästa börjaren med Svampe V2? Idag ska vi ta reda på vem som egentligen är bäst. Sons of the Forest med Martin Boom och Stamsite. Oh, oh, that's okay. Fine. What? That's fine. Och Matfighten med I Just Want To Be Cool 2. Jag tyckte det var dags att mörda potatismannen. Sen har vi årets video. Testar virala TikTok-produkter med Martin Boom. Hårspelet, Freudian Slip Productions. Jag behöver ett svar om 3, 2, 1... Det är Streichenhölle. Chans här på. 2022 Rewind med Hampus Hedström. 2022, covid är förkylning då. Ingen kommer längre ihåg Tegnell. 20 000 kalorier challenge, tredje försöket. I just want to be cool 2, tredje gången gilt vet du. De gjorde sitt bästa, jag respekterar det. Melodifestivalen 2023 parodi, Bröderna Norberg. Hello, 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 hello. Och Svenskarna på Rådos med RMM. Kanske ska säga här också att max en video från varje kanal får vara med. För annars hade det bara varit I Just Want To Be Cool och RMM-videos som varit här. På riktigt hade det varit 4 RMM-videos i den här kategorin annars. Låt de andra barnen vara med och leka lite. Sen slutligen har vi den största kategorin av alla. Årets
YouTuber. Svampe V2 i år igen. Yes! Och de nominerade här är Emil Hansius. Hon blev lite fjortisfull på en fest, men fasen har inte blivit det. Det har till och med Emma Boy blivit någon gång, skulle jag kunna tro, men säg det till mina föräldrar. El Chili. Pontus vill inte att det där ska komma ut. Men nu ska vi ta en annan video. Martin Bum. Han är jävla exalterad över att se oss. Ju närmare vi kommer, desto snabbare går pulsen. I just want to be cool. Alltså det här är så jävla dålig fest alltså. Stamsite. Kalanka mun. Oh my god. Och RMM. Jag fattar inte hur gammal man har blivit. Varför orkar man inte med någonting? Det där var alla de nominerade. Nu är det upp till er att rösta fram vinnarna. Så gå in på tubgullet.se och rösta på era favoriter. Så ses vi på prisutdelningen.